Nej, vad ska jag koncentrera på? Men jag säger Janne, du ska ju ha cykel i sommar. Men du, nu när vi liksom har vatten på tapeten, vad tror du det blir mer än jag och du och Gösta från Tärna? Ja, men det är ungefär 16 000 stycken till. Har man nytta av det där på vattenrundan? Det här, man måste hålla i styre, annars blir man diskvalificerad på vattenrundan. Visst är det så? För du har nästan anmält det, va? Ja, jag har ju på gång att köpa en snabb trampad cykel. Och du, fjärde gången jag ska... Fjärde vatten? Mm. 2025, 7 juni. Ja, men har du någon tid eller hur har du upplägget då? Eller är det... Nej, men upplägget, jag cyklar från Thomas Nordström. Nej, allvarligt är det ju inte. Utan jag ska cykel ett kör till Jönköping, 10 mil. Och där tänker jag stanna och ta med en kolmos. Och sen hoppas jag att jag möter Nordström någonstans sen, upp ett jord någonstans eller... ta en fika med han, för då hinner ni kapp med. Ja, jäklar. 1700 spänn och så får man en varmkorv. Nej. Nej. 1750 tror jag. 1750, ja. Ja, men vi anmäler oss och så får det bli som det blir. Då får man en varmkorv. Tror du vi får vi det här Forsmarkare? Jag vet ju en Stenvallen Lars träna och Grubbstum Ronny träna. Och jag vet inte om Ekespojken som är lillebror åt Helena, vad är han hett? Magnus. Där hade man tre gubbar, vet du. Ja, men vet jag tror inte att det var rå. Nej, det var inte rå, nej. Nej. Nej, det är ju sant. Nej, jag tror det sitter pengar. Ja, det krävs en tärnavå för att ha rå. Nej, men jag tycker, jag jobbar ju på hemtjänsten ibland så att jag har då rå. Ja, du känner ju höginkomsttagare där. Jo, jag jobbar ju inte varje dag, jag jobbar ibland. Men alltså, jag håller mig ändå vid startavgiften. Ja, det är bra. Ja, men Robin Wahlberg kanske följer oss. Det skulle vara kul om Robin ställt upp. Det skulle vara roligt om Robin följt vi. Ja. Han är nog inte så svår med det. Nej. Linkan har vi, jag ger det upp på Linkan. Jag tror vi aldrig får vi Anders Lindgren. Nej. Han är körd för han länge. Han är körd, jo. Han har väl inte tränat här de senaste 10 åren. Nej, han är nog bara kör skoter nu. Ja. Nej, han är slut som artist. Ja, har vi någon mer i området man ska kunna tro sig ska cykla? Gösta kanske också ska dit. Ja, jag är ju redan peppad. Gösta ska ju dit. Gösta Jonsson. Erik, brorsan, den, vad tror du cykel han? Ja, han har ju en tandem. För då ska vi ha, tycker jag, gratis kolhydratsuppladdning, då har vi pären. Ja, du tänkte så. Ja, har vi en sponsor. Ja. Vi kanske har en sponsor på mat. Ja, fri potatis tackar vi för. Ja, det var ingen dum idé. Då kan vi lägga in Jonssons mandelpären då på start. Ja. Nej, men jag tror att det kan bli bra. Så blir man närre och åker lite längdåkning i vinter. Ja, en bra grundträning. Ja. Men du, på tal om det, han har köpt sig skinskidor, David Tippa Dahlberg. David, ska han börja åka längd igen? Jajamensan. De här är ju kul. Mm. Han har ju 14 dagars ledighet, eller 16 dags ledighet. Mellan. Så han borde ju hinna 2 pass. Ja, tycker man. Precis. Ett pass i vecka. Nej, precis. Men vi har aldrig sett den här på gymmet de där veckorna han är ledig. Nej. Nej, men han håller nog på att städa och på. Ja, han har ju mycket att städa. Ja, städa. Skurgolv och tvättklea och... Han har fullt upp. Fullt upp. Ja, han hinner aldrig. Nej. Det är synd om David egentligen. Ja, egentligen är det synd. Han får jobba så mycket. Fritid. Ingen fritid alls. Men det Jan Strand vet jag, han var ju pensionär för ett år sedan. Och jag vet inte som jag har dött sett. Jag skulle kunna tänka mig Helena, hon har middag varje gång. Hon kom hem från jobbet, då är maten klar och frukosten är bra när hon far och städat. Och... Jo, han har ju följt upp där. Ja, Janne, jag förstår ju. Han är ju en sån kille. Han är ju sån omhändertag. Ja, det är ju inte, ja. Där sitter inte fast. Nej, aldrig i hushållet. Nej. Han bakar bullar och står i. Och... Ja. Jag har ju sett när han är hos du och håller på med tårten. Och... Han är ju 5 jävla bakat tårta. Ja, riktig konditor. Ja, precis. Ja, nej men det blir fint. Det blir fint. Eller vad säger du, Gösta? Träningspassa som är som ikväll när vi sitter och surrar, den är skön. Jo, men det här är ju efter träning. Ja, okej. Okay. Ja, har vi tränat klart? Är vi... Ja, klockan är väl över 8. Ja, då är det paus. Ja, men klockan är inte. Jaha. Men de som blir riktigt bra, de tränar ju lite efteråt. Ja, får se, hur gör du då? Ja, du gör den där varianten. Jaha, studsan.
kan du göra. Jag syns att du har kört så hårt ikväll. Det är bra. Annat är det vi som har kört lite hårt. Stenhårt. Ja, men vi säger tack för ikväll, grabbar. Tack. God natt.